Jag ska förenkla det här uttrycket så då söker jag efter gemensamma faktorer både för täljaren och nämnaren. Jag har en faktor x här och en faktor x där som jag kan bryta ut så jag skriver x parentes och då blir det kvar en faktor 1 här plus en faktor 8 sådär dividerat med tre stycken x så och då kan jag dela med x på båda sidor här av divisionstrecket. X delat med X, det går en gång och X delat med 1 här, det går också en gång. Och det jag får kvar här då, det är 1 plus 8, det är 9 delat med 3. Och helt plötsligt så ser jag ju det att här har jag ju också någonting som går att förenkla ytterligare. Det här är ju ett bråktal som går att dela med 3 i både täljare och nämnare, så det här går att förkorta. Och delar med tre i och nämnare så får jag 3 där. 9 delat med 3, det går 3 gånger. Och 3 delat med 3, det går 1 gång. Så då skriver jag bara 3, sådär. Ett annat sätt att lösa den här uppgiften det är att göra så här. Jag har x plus 8 stycken x delat med 3x. Det är att addera ihop allt som finns här uppe i täljaren till 9 stycken x. Och så delar jag med tre stycken x. Sådär. Och då ser jag ju här att jag har en faktor x här och en faktor x här. Så x delat med x delat med x, det går en gång. Och x delat med x, det går en gång. 9 delat med 3, det går tre gånger. Och 3 delat med 3, det går en gång. Så det jag har här då, det är 3 multiplicerat med 1 som är 3. Delat med 1 multiplicerat med 1 som är 1 och det här resultatet blir 3. Det är ett annat sätt att lösa den här uppgiften. Och Oavsett vilken metod man väljer så kommer man ju att komma fram till samma förenklade svar. För Annars skulle det bli konstigt. Så svaret är 3.